är 09:28 och det är den 2 januari idag. Och vi är verkligen inne i de här mellandagarna och bara chillar. Alltså det är så skönt. Men vi har ett problem. Det här med julledighet från förskolan. Alltså, det är ett projekt att varje dag hitta på någonting så att Ivy blir tillfredsställd. Och jag och John börjar känna att vi orkar inte mer nu. Nu får förskolan öppna igen. Men ja, vet du vad? Välkomna till en ny jävla vlogg. Jag ska gå upp, äta lite frukost och nu startar vi igång den här jävla vloggen. Alltså Kinsa, nu får förskolan öppna. Jag lämnade precis Nicola och Danilo och Sasha Nej. på vinterförskolan. Alltså jag säger bara, nu får den öppna. Det var 2 andra barn från deras förskola där. Men 3 pedagoger. Oj, det är lyxigt ju. Ja, så det kändes ju fine. Och liksom som går, alltså som har Sasha. Det kändes, alltså Sasha älskar ju henne. Så det var bara så här, ja, hejdå. Toppen, det var ju som Eg. 2 andra barn. Och sen Tina. Och så Tina. Men till mitt försvar så tror jag att de flesta hade säkert sina barn där. Alltså de dagarna mellandagar som innan jul. Ja. Ivy, upp och hoppa, säger Ivy. Oj, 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 oj. Hoppla, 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 hoppla. Hoppla, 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 hoppla. Hoppla, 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 hoppla. Ivy. Det är så här man umgås. Jo tack, man hinner aldrig ses när man har barn. Oj, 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 oj. Vad säger du då? Vad sa du? Upp och hoppa. Ska mamma gå upp? Ska mamma gå upp nu? Okej då. Har du ätit frukost? Vad åt du då? Åt du macka? Vad hade du på mackan då? Hade du ost på mackan kanske? Oj, hoppa, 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 hoppa. Hoppa, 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 hoppa. Mamma älskar dig. Aj, inte trycka, försiktigt älskling. Försiktigt, annars får mamma ont. Ja, försiktigt klappa, klappa fint på bebis. Klappa fint på bebis, han är så liten. Eller hur? Nej, ja, klappa fint. Får mamma en puss av Ivy? Nu går vi upp, Ivy. Ska vi gå upp? Ja, nu går vi upp. Ska du ta över älskling? Alltså ta över. Jag överlämnar Ivy. Vänta, vi tar lite täcke då. Hörni, den här delen är ett betalt samarbete tillsammans med Nordic Feel, GHD och Neoxin. Och jag vill egentligen bara komma in här och säga att just nu har Nordic Feel pangpriser på GHD och Neoxin. Med min kod KLARA får ni också just nu GHDs Bodyguard på köpet helt gratis när ni handlar. Nej men alltså det här är otroligt. Och kolla in nu både hur jag använder Neoxin-kittet men även hur jag använder resterande produkter från GHD. Och jag vill bara säga en sak. Neoxin har räddat mitt hår. Både under graviditeten med Ivy men också att få tillbaka min tjocklek på håret efter graviditeten. GHDs platthänger, varför de är så bra och varför det är en investering är faktiskt för att de här platthängerna är inte bara så att de värmer och liksom gör ditt hår platt. Utan de håller en viss antal grad för att minimera skador på ditt hår. Och det som också är, det är att plattorna här, och det är det här jag verkligen har lärt mig så jag har blivit helt hooked på det här nu. Plattorna här är faktiskt så att de känner av var på hårstrået du är. Så till exempel om de känner att här behöver vi ha lite mindre värme
eller här behöver vi ha lite mer värme, dock inte över den graden. Då kan den liksom sänka sig och reglera sig själv. Så att man behöver inte själv tänka att så här, shit, bränner jag sönder håret? Utan nej, det här är liksom en så smart plattång som håller koll på värmen åt dig. Och sen det jag verkligen gillar med den här plattången är att det är lätt att platta och styla håret, även om man bara liksom vill få ut topparna lite. Men också en plattång som är väldigt lätt att locka med, för att den är liksom rundad. Så det är väldigt, väldigt lätt att få till lockar även med den här plattången. Och GHDs Heat Protection är en protection som jag har använt så länge. Doften är otrolig och just nu så får ni alltså den här på köpet. Och den är så enkel att använda, det går att använda i både torrt och blött hår. Men glöm nu som sagt inte att koden KLARA ger er gratis bodyguard från GHD och det är deras otroliga värmeskydd. Vad sa du älskling? Mamma ja? Mamma ja? Va? Mamma ja, alltså när började du prata norska? Mamma ja och pappa ja? Ja, Ivy, vi ska kolla boken. Låt bara mamma få smörja in sig. Ivy, får mamma borsta håret med den där borsten innan du går iväg med den? Kom älskling. Nähä, nu gick du med den ändå. Alltså det här, Ivy har börjat öppna alla lådor som finns i hela hemmet och drar ut allt. Så varje dag, varje eftermiddag när Ivy har gått och lagt sig, då går jag tillbaka med allting. Men det är liksom grejer överallt. Alltså det är så här, det går inte längre att hålla liksom det här hemmet rent och städat. För att Ivy öppnar alla lådor och bara drar ut allt. Alltså det är som att man hela tiden jobbar i motvind. Att du vet, jag plockar undan, hon drar ut. Jag plockar undan, hon drar ut. Och det kan vara liksom alla lådor. Det kan vara allt ifrån lådorna i köket, där det är liksom så här köksgrejer, till att vara här inne där man så här, nu hittar jag inte längre borsten för den är borta, för den har Ivy lagt någonstans. Så kanske man aldrig mer hittar den typ. Ivy, kan mamma få borsten? Idag ska jag i alla fall göra en spraytan. Jag känner mig otroligt blek nu faktiskt. Jag brukar alltid ha liksom tan rebel eller spraytan eller liksom så. Och jag brukar faktiskt vara utomlands ganska ofta också, så man brukar ha liksom en underliggande grundfärg känns som. Men nu har man inte haft det för att vi har inte varit utomlands. Jag har ju varit gravid så man har inte solat så mycket. Men nu idag ska jag i alla fall göra spraytan, vilket känns väldigt, väldigt nice. Så nu tänkte jag också egentligen sätta på mig en mask, för man behöver det när man inte sover asbra. Men så tack älskling, får jag den? Tack mitt hjärta. Men jag kände bara att nu är det bättre att bara prioritera att man får kaffen gjord innan man ska läsa 20 böcker för Ivy. Okej. Ja, ska vi läsa den? Pappa städar. Det vore ju något. Den läser vi. Kom älskling, mamma tar med boken. Mamma tar med boken. Ska vi göra kaffe till mamma också? Bajsar du? Ja, bajsar du älskling? Bajsar du? Har du ont i magen? Har du ont i magen? Kom mitt hjärta. Mamma ska känna på magen. Kom. Mamma är här älskling. Kom mitt hjärta. Kom. Ljusen är farliga. No. Du sitter. Ska vi läsa om förskolan? Ja, kom och sätt dig älskling. Ja, kom och sätt dig där. Kom och sätt dig. Ja. Stor skolgård. Vad mycket man kan leka med. Man kan gunga. Man kan gunga på stora gungan. Så största skillnaden nu efter att man har 2 barn, det är att nu har man aldrig en
liksom en fri hand, utan nu har du alltid ett barn. Alltså har du inte Ivy så har du Jalen. För än så länge så har vi inte gjort, eller jo, så här på morgnarna så brukar John ta båda barnen så att jag får sova ostört. Men idag blev det inte så för att han har sovit så bra i natt. Alltså jag har ändå fått sova typ 3 timmar i sträck, vilket är bra för att vara mina barn. För att Ivy var ju en sån som vill amma varje timme. Och han har också varit lite så. Men nu har han typ börjat ändå vara så här. Han sover 3 timmar och sen låter han mig sova 3 timmar. Och sen är det amning. Så i natt var det faktiskt bara 2 amningar. Så det har faktiskt varit väldigt skönt. Men det är verkligen så här, när man också får 2 barn så märker man verkligen att man hade verkligen tiden att lägga på första barnet så mycket. Alltså så här, man hade tid att skämma bort det första barnet med att så här, hela tiden gå och bära. Att man liksom bara, oj hon har fått ett utslag, vi måste kolla vad det är. Nu är det liksom lite mer så här, han har fått mat och får han lägga sig ner så tar jag hand om Ivy. För att även om John är med Ivy så vill ju Ivy verkligen vara med mig. Och John vill ju hinna också vara med Jalen. Så att vi försöker ändå liksom, som nu fick han gosa ner sig lite i sängen med Jalen. Och jag fick sitta och läsa och gosa lite med Ivy. Och nu sover Ivy. Och nu tänkte faktiskt jag, för John var lite trött så jag tror att han skulle sova vidare lite med Ivy. Då tänkte jag nästan klä på Jalen kläder och sen ta mig ut på en liten promenad. För att vi ska ut sen med båda barnen, sa vi. För det är så fint väder. Det är sol, det är blå himmel och det är snö. Det här är ju så fantastiskt. Men nu ska ändå Ivy sova. Så jag tänkte att jag kommer gärna ut på en liten promenad. Bara jag och Jalen faktiskt. Och ha lite musik i öronen eller ringer en kompis och äntligen hinner prata lite. För när man väl är med Jalen så inser man ju verkligen att det är ju det lätta just nu. Alltså så här, för de sover ju så mycket. Så det blir ju som att Jalen är egentiden på ett sätt. Så jag tänker klä på honom och sen ber vi oss ut på en liten promenad. Alltså förlåt mig. Det här är gulligaste lilla plagget på Jalen. Jag älskar den här. Alltså den är så gullig. Jag köpte faktiskt den på H&M. Va? Jag tror det var Nyhetsmorgon som var på. Jämförde du mig precis med Nyhetsmorgon? Ja, du har sån röst. Det är faktiskt ändå en komplimang. Ja, måste jag säga. jag menade inte det som en diss. Har du sett en bild mitt i? Jo tack, jag såg igår när de åkte in. Du såg? Ja. Alltså hur nice är det ändå att vi ändå har sjötomt? Alltså trots att det är en väg utanför. Det här är faktiskt ganska sjukt. Att vi bor ju verkligen mitt i alltså, en stor väg här utanför. Men trots det, vi bor ju så högt upp så vi hör inte ens trafiken. Och det är väldigt skönt. Ja, det är jätteskönt. Det är jätteskönt. Jätteskönt. Och vi ser allt. Jag ser min båt där, min yacht. Ja, yachten som ska tas till Ibiza sen senare i sommar. Men Till Colombia också. Ja, till Colombia. Just det har vi inte sagt. John, gud nu kommer de säkert tycka att du är jätteoansvarig som åker. Men jag vill bara säga att det här var en resa som var planerad långt innan. Nej men så här var det väl? Nej, Jo, så här var det ju. Grabbarna har planerat resan länge. Ja, så var det ju. Men så här, John ska kanske i februari åka 2 veckor till Colombia. Och det är faktiskt jag som har varit den som också har varit så här. Åk John, liksom, ta liksom tillfället i akt. Så här var det. Men, grabbarna har planerat alltså resan varför får jag inte säga? Du måste ta det lugnt. Det här är min kanal nu. Grabbarna har planerat den här resan länge. Men jag var så här, jag vet inte om jag kan åka. Vi kommer ha barn, det kommer vara så tätt inpå. Jära. Så jag hade inte ens sagt till Klara. Och då säger Kevin till Klara. Nej, när vi är på Skansen så berättar han att de ska till Colombia. Ja. Då säger jag så här, men gud, du måste ju åka med John. Och då har det varit så här, men jag vet inte, jag kan inte lämna. Alltså med gott samvete, det är ont i hjärtat. Och då kom Klaras mamma in. Johnny boy. Klart du ska åka. Jag vickar för dig. Ja. Jag bara, okej, om du insisterar. Nej men så här, alltså grejen är att för mig är det lite så här, det är klart att det är jobbigt att John åker. Men dels för att jag kommer sakna honom och så här, barnen kommer sakna honom. Men jag kände så här, som jag alltid har sagt i en relation, att jag tycker det är så viktigt att man inte låser in varandra. Och att båda liksom får göra sina grejer. Trots att det kanske inte passar bäst i tiden, så är jag ändå lite så här. När nästa gång kommer hans 5 grabbar, alla från Colombia, åka till Colombia tillsammans. Snart kommer alla ha barn, det blir inte såna resor längre. Så jag var med till John att så här, passa på, för det kommer snart inte gå. Alltså så här, för det blir inte enkelt längre liksom. Jag tänker bara på att så här, när Kinsa och jag har sagt så här, vi åker på en tjejresa. Men när fan ska det bli av? Hon har 3 barn, jag har 2 ungar. Alltså det blir inte så enkelt. Och nu ska hon bli gravid igen snart. Så att det blir så här, ja, det fattar. Så det var därför jag var så här, John, åk. Det är så rätt att åka. Hej mitt hjärta. Men det är inte säkert att jag kan. Jag måste ju lösa mitt pass. Jo. Jag har faktiskt varit den som har pushat. Just för att jag har känt att så här, det kommer vara skitjobbigt för mig. Men
åk. För nästa gång kanske jag som vill åka någonstans med mina kompisar. Och då vill jag att John ska pusha för att jag ska ha kul och få åka. Liksom. Så det är sånt är viktigt. Men då funderar faktiskt jag och mamma på att åka till Marbella. Och åka dit med barnen och så här, vara där liksom. Det känns lite enklare än alla de här jävla lagen på kläder. Jag är så trött på det. Ja, skitsamma. Slutsnackat. Nu ska jag bara amma honom. Fylla bensintanken om man säger så. Och sen går vi ut på en liten promenad i det här härliga, krispiga vädret. Fan vad trevligt. Hallå? Hallå. Men, jaha. Hallå? Du ser livrädd ut ju. Nu är du påklädd i alla fall. Strumporna är jättestora. Ja. Han bara, sluta pussa mig pappa. Sluta pussa mig. Ja, nu, han är jättemed i blicken faktiskt. Alltså han är så stark. Alltså dag 1 höjde han nacken. Det är faktiskt helt sjukt. Alltså, är det sjukt? Nej men det är faktiskt helt sjukt. Dag 1. Han gjorde det alltså när han kom ut. När han låg på mitt bröst så gjorde han så här. Jag bara, vart ska du någonstans? Min hingst. Ja, en hingst här också, ja. Herregud. Ja, nu ska jag klä på mig lite här. Och sen som sagt går vi ut på en liten promenad. Men John, kokar du en korv och så till Livy som får någon vaknar? Oh. Och sen kan vi mötas ute så kan någon få åka pulka lite. Här. Nej, inte pulka. Jo. Hon åker ju inte, jag måste bära henne hela tiden. Ja, men nej, alltså Ivy. Ja, alltså Ivy har börjat vara så himla alltså trotsig i allt. Men det vet ni ju. Men alltså just nu har det blivit också att hon vill inte åka vagn. Alltså det är därför det är svårt för mig att gå ut själv med barnen. För att det funkar typ så här 5 minuter och sen plötsligt vill hon inte åka. Antingen då sitter hon i vagnen och skriker och hänger sig ut. Eller så vill hon bli buren. Hon tänker inte heller gå. Hon vill bli buren. Så det går inte för mig typ att gå ut ensam med barnen. Och det är jobbigt. Och jag hoppas den fasen släpper snart. För att jag vill ju kunna gå ut med barnen. Gå till en lekpark, gå på promenad. Sådana saker. Nej, det blir att man måste vara 2. Och när vi åkte pulka igår tyckte hon det var jättekul först. Och sen bara plötsligt bara, nej jag vill inte åka pulka. Nu vill jag bli buren resten av promenaden. Så John fick ju liksom bära henne resten av promenaden. Och det blir tungt kan jag säga. Ja herregud vad jag pratar. Nu går vi ut och går. Så, nu har vi tagit oss ner här. Och det är faktiskt många som frågar ofta hur vi bäddar. Jag tänkte bara säga det lite snabbt. Att vi har ju den här från Majell. Den tycker jag är skitbra. För att den blir lite trång för bebisen. Och de gillar ju att ligga trångt. Så den ligger ganska trångt så att han nästan ligger liksom så här. Det låter jätteobekvämt men han älskar det. Han somnar den här direkt alltså. Sen i botten har vi lagt Ivys gamla täcke hon hade i sängen. Så det är lite så här dunigt om ni tänker er. Vi har liksom vikt ihop det så att det är lite mysigt att ligga på. Men där kan man ju lägga ett fårskinn eller liksom lammskinn kanske man säger. Jag vet inte. Ni fattar vad jag menar. Ni kan göra det hur mysigt som helst. Och sen har inte vi så mycket mer. Sen ligger ju han bara i sin overall här. Och sen har vi en sån här kashmirfilt. Och sen, så den brukar vi lägga över ungefär liksom så här. Så, och sen lägger vi locket på från vagnen också. Och sen brukar jag dra upp här för att få det mörkt. Men nu vill ju han vara lite vaken. Så då kan jag tycka att han kan få ha den här lite öppen. Så att han får se lite dagsljus. De ser ju ingenting typ. De ser ju bara typ 10 cm i början här framme. För att de egentligen bara ska hitta till bröstet. Men så. Nu kan det vara lite öppet. Bara för att han ska tycka att det är lite trevligt. Få se något annat än bara mitt bröst. Men alltså vad är det här för väder? Det här är ju så trevligt. Jag blir verkligen pirrig av, alltså i hela min kropp av det här vädret. För mig är det så här, jag hatar inte vintern. Jag hatar blask, jag hatar grått, jag hatar kyla i och för sig. Men när det är sol, blå himmel, snö och den här krispiga luften ute. Nej men alltså det här. Nej men alltså nu mår jag kan jag säga. Nu mår jag. Det är så jävla viktigt att komma ut den här tiden på dygnet också för att få det här lilla solen vi har. Jag måste bara knäppa jackan för det här var lite kallt. Det är många som frågar om den här jackan. Den är tyvärr jättegammal. Den är 2 år gammal. Så den finns tyvärr inte längre. Jag inser dock nu när man kollar att det var 7 minus ute att jag borde ha tagit vantar. Vad tänkte jag med? Men alltså det här är så trevligt. Och typ också lite trevligt att gå ut helt själv. För vi går ju alltid ut hela familjen. Men det är faktiskt ganska trevligt att bara gå ut jag och Jalen, lyssna på lite musik. Och bara få vara i en timme typ. Underbart. Är du fortfarande vaken? Va? Ja. Alltså nu så kan man ju också, för er som undrar när man bäddar, man kan ju verkligen välja också att ta åkpåse nu. Vi hade faktiskt det igår.
Men han blev så svettig och varm i den. Så att det här blev faktiskt bättre för honom. För han är liksom så påklädd, kashmirfilten och locket. Och han blir ändå liksom, där blir han bra varm. Men testa åkpåsar om ni har det. För nu börjar det ändå bli så pass kallt. Jag tycker dock det är lite svårt med åkpåsar på de här små. För de liksom försvinner ju nästan i dem. Så att jag tycker ofta det är lättare att bädda så här. Men man måste ju bara se till att de blir tillräckligt varma. För de ligger ju liksom helt stilla. För det är det man ska tänka på, att så här, små bebisar rör ju inte på sig som vi gör liksom. Så att så här, nu är jag varm, men de ligger bara stilla, så det måste ju vara varmt för dem. Men ja, jag blev jättehungrig. Superhungrig blev jag. Jag hann ju inte äta frukost. För jag satt ju med Ivy och sen bara allt gick i ett. Så jag tänkte gå till Bröd och Salt och typ köpa en macka kanske. Det gör vi. Jag älskar verkligen vårt område som vi bor i. Vi bor i Vasastan. Och på världens bästa gata, Roslagsgatan. Och jag bara älskar det. Alltså jag älskar den här gatan. Jag har bott på den här gatan nu i de senaste snart 6 åren. Har jag bott på den här gatan. Typ mer. Nej, 6 år nu. Det är världens bästa gata i stan. Och jag får ont i hjärtat när jag tänker på att vi måste sälja den här lägenheten så småningom. För att jag älskar vår lägenhet. Men jag börjar ju inse att vi behöver lite större. Men därav är jag lite begränsad. För jag vill ju bara bo här. Och helst på Roslagsgatan liksom. Så det är lite jobbigt. Vi får se vad man hittar. Och gud, det kommer inte vara jobbigt också. Nej, det kommer vara skitjobbigt att sälja den här. För det har hänt så mycket i den här lägenheten. Tänk att jag köpte den här när jag var singel. Och sen nu säljer den med en familj i bagaget liksom. Så jävla sjukt hur livet bara ändras. Men ja, så för er som behöver en fin trea som är perfekt, så håll utkik efter vår. För den kommer verkligen vara, den är magisk. Alltså jag älskar den. Ljuset är magiskt, läget är magiskt. Den är nära till Hagaparken men också nära till stan. Man går inte Stureplan på så här en kvart. Promenad. Hagaparken 5 minuter. Den är underbar. Underbar. Men nu börjar vi närma oss Bröd och Salt. Och då ska jag ta en macka för jag börjar nästan bli så här skakig. Det är en grej när man har så här de här röda dagarna just nu. Man har inga rutiner. Man har inga rutiner känner jag. Jag känner inte att man har några som helst rutiner utan så här. Jag brukar alltid äta frukost innan jag går ut och så. Men nu är det som att jag bara tappat alla rutiner. Och sen plötsligt blir jag så här svinhungrig. Och då går jag och, så här och trycker i mig godis eller kakor. För jag har blivit så sötsugen den här gången jag ammar. Är det någon annan som har blivit det när de ammar eller? Jag känner inte igen att jag blev det med Ivy. Men alltså här, jag kan bara, det är som ett hål. Det finns inget stopp typ. Men jag måste komma in i bra rutiner igen och så här, äta min bra mat och sånt där också. Sen kan man äta godis med, men nu är det som att jag ibland har skippat frukost och gått på godiset direkt typ. Men det är när mitt blodsocker sjunker för att jag inte äter och så bara, nu vill jag bara ha godis och socker typ. Så därför nu, när klockan fortfarande är relativt lite, klockan är bara 12, ska jag gå in och ta en macka så blir det i alla fall en stadig frukost innan vi beger oss på kakor och allt. Så blir det. Har ni några mer frallor? Jag vill ju ha med grönsaker. Smör och grönsaker. Har ni den med valmofrön? Ja. Då tar jag jättegärna det. Jättegärna. Så nu har jag slukat den här mackan. Jag var så hungrig. Och alltså jag vill bara säga en grej. Roste. Alltså Bröd och Salt har så här ett roste. Alltså det är så gott. Det är så gott. Jag måste bara sätta upp en kopphållare här så jag kan dricka samtidigt som jag går. För det här är lite jobbigt. Men jag köpte även med en kardemummabulle, en torskabulle och en chokladboll. Så jag tänker att jag ska möta upp John och Ivy. Så ska vi fika lite. Men Ivy surar verkligen just nu. Som sagt, hon är inne i den här fasen. Så att John skulle möta mig här borta med vagnen. Han sa det, han bara, jag vänder för det här går inte. Hon vill bara bli buren. Så nu sa vi att vi kanske tar bilen. Och sen åker och äter en brunch. Nu är jag proppmätt här för jag har ju precis tryckt den här mackan. Men jag tänker att man kan alltid få plats med typ pannkakor eller något. Så det kanske vi kan göra. Så kommer vi ut någonting i alla fall. Nu gick vi till en lekplats här i alla fall. Här är en perfekt rutschkana för dig älskling. Kom. Kom. Mamma hjälper dig. Men du vägrar ha vantar du. Inga vantar ska du ha. Så du kommer ju snart bli jättekall om händerna.
Ivy, ska vi åka rutschkanan? Kom så åker vi rutschkanan. Oj, vad det kul! Vill du åka igen? Oj! Vår grupp här. Och så får vi sätta oss ner. Är du redo? Då åker vi! Oj! Wow! Åker bilen. Woo! Håller du fast dig, Ivy? Håller du fast dig? Vad mysigt att sitta här inne, eller hur? Nej, men John Jalen behöver inte gunga. Man inte det känns väldigt... Nej, stackars min son. Åh, herregud. Coola gungan, Ivy! Wow! Nu är vi hemma igen och jag har precis gjort en spraytan. Och nu är klockan snart 16:00. 4 på eftermiddagen alltså. Jag ska översätta det. Men ni vet de här dagarna, precis som jag sa innan, när man inte har förskola, då blir det verkligen så här: hopp, vad ska vi göra nu av tiden då? Vi har försökt vara på lekparken, vi har gått ut och gått, man har ätit. Vad gör vi nu då? Man kan läsa liksom 20 000 böcker som vi också har gjort hela förmiddagen. Men det är liksom så här, det är det som är lite svårt med den här åldern tycker jag. För att de är liksom lite för små för att typ så här baka eller laga mat eller så här. Jag ska väl läsa den igen, den vi läste i morse. Pappa staddar. Ska vi läsa den? Okej då. Men det är liksom en lite så här svår ålder. Det går liksom inte att pyssla, alltså rita riktigt eller pärla. Det går inte att göra så mycket. Och man kan inte prata på det sättet. Så att det känns som att när de blir äldre så blir det i alla fall lättare att hitta på saker att göra. Vad gör du? John tar fram KVPenin för att Ivy har ju faktiskt öroninflammation. Som hon alltid får tyvärr när hon är förkyld, lilla stackaren. Du är ett litet öronbarn, älskling. Ja, så det blir alltid öroninflammation tyvärr när hon har en förkylning. Men nu ska i alla fall Ivy äta lite korv. Hon älskar korv. Så det blir en varmkorv till henne. Och sen har jag sagt att jag kanske ska baka sockerkaka ju. Ja, ska du hjälpa mamma att baka sockerkaka kanske? Ska vi göra det? Vill du ha sockerkaka, älskling? Ja, älskling. Då blir det helt enkelt. Ja, det blev inte sockerkaka än i alla fall. Men nu står jag här och gör currygryta. Jag har lagt ut recept på den tidigare. Jag kan dela det här igen, vilken blogg det är. Den är otroligt god. Vad är det, älskling? Vad tappade du? Alltså det här att ha 2 barn när man är själv. För John pratar just nu med colombianska ambassaden. På tal om det när vi sa det tidigare i bloggen. De ringde nu så han pratar med dem. Så att nu står jag här med 2 barn samtidigt som jag försöker göra lite mat. Men alltså jag vill bara säga så här. Nu har det snart gått som sagt 3 veckor. Fan vad det börjar lägga sig nu. Alltså nu börjar man komma in i de här rutinerna. Så här, och ha 2 barn och liksom skillnaden och sådär. Men det är ju ett kaos och det är en rejäl omställning från 1 barn. För mig är det i alla fall. Jag trodde faktiskt inte det skulle vara så här stor skillnad. Jag var liksom nästan lite kaxig där och bara så här, men det är nog inte så stor skillnad och jag har redan varit fast med 1 barn så jag kan lika gärna ta 2, jag kan lika gärna ta 3. Jag har alltid tänkt så. Men jag tror att liksom största krocken eller största liksom chocken för mig blir det här att nu har du ingen tid. Du har alltid ett barn på dig liksom. Men jag bara längtar typ ett år fram när de kan faktiskt börja leka med varandra och uppskatta varandra. Det kommer bli så jävla härligt. Dels alltså fint för oss att se, men också hur kul de kommer ha tillsammans och att de kommer alltid ha varandra och ha så nära i åldern. Det kommer göra, alltså det kommer ju vara allt liksom. Och då kommer allt slit vara värt det. Så kan du sitta där lite nu då? Alltså Ivy som sagt har ingen trots. Och det här är också en grej. Hon vill inte sitta på barnstol längre. När slutar man med det? När slutar man sitta i en sån här barnstol? För att hon ställer sig där. Alltså hon ska sitta på vanlig stol nu för tiden. Det är liksom inget alternativ. Ja, han gråter pojken. Ja, jag sa det. Ja, pojken gråter. Ivy is obsessed with this page actually. Because she always shows this page. And it's up her... She always shows this page and she's obsessed with the page. Så pratar jag inte. I don't talk like that.
I don't talk like that. New Hur som helst så vill jag bara säga det att hon är verkligen obsessed med den där sidan. Att han gråter och ramlat av gungan. Hon vill verkligen prata om den sen. Vi brukar ofta prata om den. Att pojken ramlar från gungan. Ja, och pojken får aj. Nu ska vi kolla igen. Ja. Han är ledsen, pojken. Han ramlar från gungan. Ja. Så här gör de liksom. Mamma. Ja. Oj, upp. No. Inte stå på stolen. Alltså, hon testar alla gränser hon kan just nu. Det är helt sjukt. Ja, nu ska jag fortsätta här med maten. Bara en liten recap på det här receptet. Det är så enkelt. Det här är verkligen mat som lagar sig själv. Du steker lök, du steker paprika, på med hönsbuljong, på med curry, på med kokosmjölk, salt och peppar, lite riven ingefära, lite vitlök. Och sen bara lägger du i bröstfiléer kyckling och så ligger den och kokar till sig. Och sen drar du upp kycklingen, drar isär köttet och sen är det klart. Det är sjukt. Och Ivy älskar den här kycklingcurrygrytan. Jag ska ner till kontoret. Kontoret. Jag måste skriva ut pappret. Men, alltså kom snart John, för att om jag ska bli klar med den här maten. 10 minuter. Ja? Max 10 minuter. Bra. Hon gråter också. Ja. Stackars flickan. Åh. Jag älskar att hon är obsessed med att de gråter. Man bara, ja, sunt. Ja, det är synd om henne. Stackars flickan, hon gråter, Ivy. Ja, vad gör man då? Man kramar flickan. Eller hur? Det här är typ första gången jag lagar mat på den här julledigheten, känns som. Alltså, vi har beställt så mycket mat. Och sen hade vi över så mycket mat så vi åt ju rester i typ flera dagar. Oj, nu vaknar du också. Nej. Det är det här. Det är kaos. Men det kommer nog alltid vara kaos med 2 barn, tänker jag. Jag tror också att det blir ännu mer kaos när de blir äldre. Det är inte så att jag tänker att det blir lättare. Så för er som har redan tänkt skicka det här bara, det blir inte lättare. Jag är helt med på det. Jag fattar att det inte blir lättare. Men det som blir lättare är att i alla fall de blir lite mer jämna i ålder så att de kan leka. Alltså det är ju samma ålder, men ni fattar vad jag menar. Att de blir lite mer jämnare i vart de är i livet, så att säga. För att nu är det ju så olika behov. Alltså, och det är det som kan krocka ibland liksom. Då är det ju svårt. Det blir lättare sen när båda tycker att det är kul att gå till Skansen. Eller att båda tycker det är kul att vara ute och åka pulka. Eller, ja, ni fattar. Så, kokosmjöl. Herregud, nu väntar jag bara in kyckling. Jag beställde faktiskt lite kyckling här från Foodora, men den har inte kommit än. Det var en jävla tid idag, det brukar faktiskt inte göra det. Men idag, såklart, bara för att jag nu är här med 2 barn och lite kaos, så ska det ta tid. Jävla tröttsamt. Så det här är i alla fall, som sagt, en gryta som Ivy älskar. Så att för er som har barn och vill göra en gryta, den är både god för oss vuxna, men den är också god för barnen. Alltså Ivy älskar den, som sagt. Fan, är det bara jag som inte är redo nästa vecka att börja jobba igen? Alltså du vet, jag tog en månad off. Och det har varit så skönt. Men jag har typ kommit in i det här lite för mycket, att jag nu tycker att det är så skönt att vara ledig. Det skrämmer mig. För att när Bea skrev till mig bara, är du taggad på att börja jobba? Jag är så här, nej, jag är inte det. Och så har jag jättemycket jobb. Men det blir bra, alltså jag är taggad på att börja jobba när jag tänker på det. Men det är bara just nu när man har haft de här lediga dagarna så har man blivit lite lat typ. För att alla dagar är söndag typ. Okej, nu har jag lite annat att göra, så vi hörs snart. Så nu, jag ska bara pausa. Vi sitter och kollar på Squid Game, den här nya säsongen. Och nu ska jag avsluta. Det blir ingen sockerkaka idag, det blir imorgon. Men alltså John har några så här colombianska godisar. De heter Super Coco. Alltså de här är, alltså jag kan inte beskriva dem. Det är som, ni vet, så här perfekt knäckkola typ. Men med riktig kokos. Alltså de är så sjuka. Så Johns kusiner från Colombia tog med dem nu senast. Men om du åker tillbaka i februari, förstår du hur många påsar du behöver köpa? Alltså jag kommer köpa ett bagage där du bara ska lägga i såna här. Alltså det är som, jag vet inte om ni ser, men det är som seg kola. Som är så här. Alltså det är kokos. Nej, alltså jag håller på att äta ihjäl mig.
De är så goda. Men vet ni vad? Med det här sagt säger jag faktiskt tack och hej. Vi hörs snart igen. Hoppas ni har uppskattat att vi har vloggat nu igen. En vardaglig vlogg. Och kommentera gärna vad ni vill se mer av. Vad ni gillar. För då vet jag och då får jag mer inspiration att vlogga till er. Men tack för att ni har kollat. Glöm inte att jag älskar er. Glöm inte att jag är där för er. Och vi ses snart igen. Bye! Följ mig på Snapchat. Va? Följ mig på Snapchat. Följ Jonna Arboleda på Snap. Och följ mig, Clara Elfgren på Snap. Ses där. Ciao!